Så bjør vi velkommen til FSF Varsberg. Hesa fyrir samband vi at kvinnelandslige fyrir ut å spela tver venningarlandstister og litava tar vera kjenta og nutjenta april og ut i sambandet. Så landslisvenningaren tja kvinnen komna vi kjenn Jon Pedersen. Velkommen til. Takk for det. Jon Pedersen, vi hava tver kvinnelandslister vi skal snakke om. I atle er affæra røra synder vi EM-bølgen tja tekon, men i hoksi vi byrja her heima og i fyrjun vi til fyrske kappingsne. Det här var omkring att vi skulle ha sett ett eller två li som kanske stinka av i FM-strunnen. Nu är det så några få omförfärden och här till har vi fyra li av 60, HPP 60 och KUI. Och så ta, har vi också en nödja li i Estrøyden i UF Utsjengrupp i 8-trus. Och vi ser med skala som vinner greiperna, över nullsteg. Vad kan du säga om början på kvinnekappingarna? Ja, det var som du säger till 2-3 lyste färner. Så det är inte näck för all det, men det är rätt spännande. Det är som du säger fyra li som ligger 8 vid 60. Och så börjar jag ta ena lijen utav bara er 5 li i dalterna som än inte har finnits i. Så det ser ut till att det här är en jövn kapping. Och kanske jaunare än man har vantat kanske av en kapping sin föregångt. Hur ser det ut att det är som landslagsvänner vi är ute och huggt ett tamtis? Är det gjør til et eller annet til at det kommer flere på og hitje etter, og det blir mer AHA-verst og punkramat, da? Ja, jeg skal si at det fem li, så ser man med i parten av li noen hvert vikskifte, eller man ser ødel, uten til li som ikke spiller. Så man ser nekva løyga der, hver jeg fyr, og det gjør til at man hever alt av velgjø i da man sitter alt sammen. Men det som jag var här till var det dåliga jauner. Det har inte varit några störst sikrar och här till hellre inte störst tap. Så det var dåliga jant och gode distra och det. En parser av att kappingen är jauner gå och allt det där. Det ger väl till att det blir snabbare spännande. Det blir flera omboj till landslige och det är således att sätta nu i år så för EM-kappingen nu gångt. Det finns en balk här, ja, ur första rätt som så norra, men så är ni Erdan Wales, Kvita Russland och så kanske Norrland som anker helt väl. Det kan den största komma ur till nästa nyaste balken. Kan också du om balkarna till sig, eller balken så är sammanlagt? Jo, det som du säger, Sjöne, vi är att sitta i nyaste sittningsläge, så vi kommer att möta stärskare möte då. Vi har inte vana att få ett annat liv ur åkare sittningsläge, det finns vi inte. Och i örenläge hade vi vågnat få ett liv ur nästa sidningsläge som inte var allt och störst. Och här sträckte vi så Norrland som helst, Abba Poirin, är ett störst landslig. Men vi färre röjna att få så gott urslut som vi nu klarar. Vi möter Madrödenlin och Sjövand i Erta, kanske Norrland och Kvitarussland som vi har bäst möjliga mot. Nu då är det Jasparvänjare under grad framman undan och hur vi och i sig undan kappingen här. Man kan se att det här börjar är öjliga väl vid att man vinner inlägen till kappingen. Och så är det ejecta vi öjliga torrfört att börja vid med faktiskt betring av ötlån urslut någon till det här sätten och arger en gång du ska börja göra. Ja, absolut. Så det här, vi börjar och för liksom nästan av nutjön och hade så att säga mini kappingen här hemma till Jörgen Kjolvån som vi så vinner. Og koma seg ut av virkelig og kappingsene i balkanspillet her vidt få av nøkker stortep. Vi møtte øyne størskunn Lyon, Tyskland, Island, Tjekkia og Slovenia. Men som du sier, så fra de fyrre årene til de 17 årene, så forbedrer vi noen ting og få bedre avrik og bedre urslit øsene. Og få så øsene mal i måte Tjekkia. Så det har sikkert nærkast som vi skulle bygge VR på. Til røntene vi har gjort stokken, og i tog kappingene, og særlig for at vi satt noe ærnene her som vi får stabilisere oss og synder mer og synder bedre. Og det er sånn at UEFA hever brøtt reglene nå, og gjør til at først fotballer kommer å være, eller landslig kommer å være vi kvarje affærene til under kappingene, ansatte med andre er ikke mannen, ikke ikke ut fra det er nok så størst tid, tog at spiller man seg ved tanken om bare man tappte mot Torskaland, så ser man faktisk vi ångkund kvarfalt kappingar landslidstånd i vren i 2 år. Ja. Hette gjør vel et godt grunderlig for at menna landslidsfotballet? Ja, absolutt. Bare til at man var ut, at man kom til 2 årene, hever reglerlige lister. Nå er man ikke god som kommer å være fremover, men nå ganger vi det ut fra at det kommer å være så løs fremover røsene. Og så vet man hva man hever at gjøre godt ved distånd, så man ikke skal ut og løyde etter vinnerdistånd. Och i 2 hela år hade allt ligger stilt så heter det ordentligt gott och lojkarna vet att
Att det nu är det som så jag alltid som jag mannen att man ska man låta spela en undankapping. Här man kan få oss i kvarnedyste och så ska vi röna få först och främst röna få oss gott avrik av vatten och få oss gott som vi klarar och så han det betyder att oss när vi röna för att få en dyste. Fyra rätningar till så kapingen som alltså börjar sjätte i år till fyra dyster och i lite av utevatlet här är kända och 19 april huxie. Vad kan så bruksa dystna till? Ja, tar vi tog så med att första kapping, första dyster i underkapingen är 7 august. Så är det sjönde längt till det. Men sjönde kommer vi bruka det till att det är nytt. Nu är nytt sammansättning av vänjare sjöne. Så onkel ska spelas in nu i här och så kommer spelaren i östne långt nu kapingen akra färne gångt. Nog så näck bitte vi är på men till östne är lagare som bjöd sig till nu och så får vi det så tjocka så kapingen som Maloya men har sig för att vi att bitte vi är på här som vi har just så så 2 år nu. Men samstundes har vi det möjliga till att pröva några ting. Ja, vi har varit en lojkare som har varit vi och har varit mer ståslojkare eller någon som inte är vi. Och helst hade inte vi er i höst. Av glädjen årsögon kan man säga. Och det är vi bad. Så vi skulle kanske röja några ting av som här vi pröva några lojkare av och öronplatsen och så vidare. Så det här vi kommer att bruka så båda dessa till och inte egentligen att vi ska röna vinna båda dessa. Ja, till och med att landslagsborgen till och med spela kvart skulle vi vant och kunna urslit kvart är lite av att fyra ett. Måste vi li och man säger är det 1-1 och det gånger mot räntan någon firma så för att vinna för en kvart prus eller ska man röna vita om onkel spelar lär till rätta av onkel slä eller hur tacklar man så har ut? Ja, så det här har man röjt näck vid 8-4 minuter och man kan vinna dessen via att prova ett land av. Så kan man fäste tog i. Men först och främst för att bruka dessen på att röjna några ting av och börja att bygga vi på näka som säger och att prova lojkar av Emson Plossum. Och så vill vi ha 20 lojkar av vi, så vi skulle ha alla lojkar när vi spel i två dyster. Så tar vi kanske 2 i mycket dyster i så. Det var bara att ta för ett och inte efter äntligen utslutning. Men så hade vi färgivare här och pröva så näkva att vi tappar vad vi vill. Det gör vi inte. Nej, så hade inte det väl inte vana. Helt sist, Jan, då har vi nu vi en och tog och vi har snack om tog själva resen som spelar vi. Vi har snack om att vi för att lära. Vi skulle lära processerna. Vi skulle lära vad det mest är att spela fotboll och leva fotboll och ötla sig till ingenjör. Nu har vi kvinnelandslivet så för Lukas som finns i staffet. Nu är man vi kvar i affär tog att då är för brötter reglerna så som man är vi undan kanske. Men har vi tog oss det mest i det senaste togna att det blev mer professionaliserat på en kramat och tittar helt. Louis, ta sett när är bättre än förra året i undankapingen. Ja, så bara att här att vi det vi just här förbasambandet har vi sett nog såna vinn till att flytta det till vi är det. Kvinnor förbas som halt och kvinnor lastis förbas lösne. Och jag hade östen jag felöne. Nu facka och det är 5 li och i bästa dalten det är ohäppe. Men som jag felöne någon östen flyttar sig öster rätta vägen hade och lojkar är inte minst inte alla. Men näkve lojkar är lägga näkst nog snägg uta och lägga sig efter att bliva bättre och östen hade fysk östen och färd och styrke höll det att vänja östen. Östen är en vänjning och vatten är vänjning. Och skapa här vid en eller annan kultur och i fällan och ta smittar av ivrat här som det tar lojkarna som inte kanske kommer här till än. Och vånen är att jag vet om inte så länge att vi har en rikva lojkarna som har varit här mentan. Det är så tytt arbete lösen svärare men det är ganska snuvalet. Jo, det är omgående bättre att det är näkva väljer och att du tror på det att välja en hög bot. Så men det här vi kommer flyga kan allra mest till kanske det fysiska ösnon så det är att vona att uppe åt flyga likare finns jag tropp och tracka i fotospåren så att hemma som långt över där. Fint, tack för det Jan Pedersen. Han är alltså landslagsvänjare för ska kvinnolandslaget som förra spelar vänjiga landslaget utövatle mot Litauen 10 och 19 april. Hade varit allt för hesa för när men vi vet vi är efter.